Hej Tony och Jörgen. Nu drar du upp sig mot match på fredag mot Lidköping. Vad har vi för tankar och funderingar kring detta? Vi har suttit och diskuterat lite grann här i den perioden som vi är nu. Så det handlar ju om lite framtid nu. Och en del unga kommer att spela från start. Så vi är lite spännande att se. Vi är nyfikna för att dels har vi ju en del unga spelare, men vi har en offensiv inriktning på gänget som kommer att spela imorgon också. Så att av den anledningen så ska det bli intressant att se om vi om det går att ösa på offensivt men ändå klara sig defensivt i matchen. Så att lite så går tankarna. Vad är det för nya spelare som vi tänker? Vi har ju uppe bland annat Adek här och Abbas då, födda på 2000 här, så att det är också spännande. Sen har vi ju då Sulle Bilal och de här spelarna som har varit med lite grann. Vi har Adam och Lukas som har tillkommit, så att vi har några juniorer som vi kommer få använda. Vi har redan 5 juniorer i truppen. Vi kommer få använda ytterligare 2 stycken imorgon då, som start eller som ersättare till matchen. Och det är ju intressant, men vi får se hur de klarar den prövningen mot seniorer då. Så att, är det skador som vi har som... Ja, alltså om vi tittar då på skadeläget just på den defensiva spelaren, det är Edom, Figge, det är... Adde har vi alltså... Det, Pablo är skadad. Ja, det... Petrit försvann, Bagge försvann. Linus är avstängd. Ja. Vi har ett antal spelare som inte är tillgängliga då. Men som sagt var, det är ju intressant, för nu är det ändå ett läge där vi är avsläppnade då. Ja. Utan att inte underskatta motståndaren imorgon så är det ändå en rätt så bra match att ha, man säger så, den här truppen till start. Absolut. Och det är ju hit vi vill komma då. Nu får vi verkligen se då. Nu får de ju möjligheter och chansen, de här yngre. Och det är ju som så, det pratas alltid om yngre, det pratas om framtid och grejer. Sen är det ju... att klara av det också. Det är skillnad på att vara juniorer, men nu är det seniorer, så att vi ser positivt på detta. Det ska bli riktigt roligt alltså. Se positivt ut kommande fredag 19:00 på Kamratgården, nya friska talanger. Redan imorgon är det ju faktiskt. Ja. Redan imorgon är det. Exakt. Så det kom och se framtiden. Härligt. Vi tackar så mycket för detta. Tack.